Who the fuck are Man United? Ja, det är lugnt. Fixar det där. Nej. Ja, det är kan. Får in charge. Han springer bort. Han flyr. Vad fan? Den där kåkade får jag charge nu. Han verkar ju helt sära den här däken. Nej, det är sommar. Få in fearen. Ja, jag fick in fear på healern. Han trinkar inte. Ja då. Han dog däck. Det är helt osannolikt. Det är helt otroligt. De är upp. Fy fan. Vi vann. Vi vann fan, vi får en gångs skull. Tjoho alltså.